Sorry, we moeten even een beetje streng aan. Shut the fuck. Sorry. Shut the fuck. We moeten even een beetje streng aan. Beta helvete. Mm. Det kommer en båt nu, den står utanför. Du ska med den, du ska på den, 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 den. Just den. Nu. Mitt huvud sprang. Ja då, dag två är på turnén. Vi åker omkring i Riga. Andis har fixat så vi ska få åka och kolla på något ställe som gör custom gitarrer. Så vi ska åka till deras guitar shop och kolla. Hi, I'm Andrew from Brutal Guitars, Riga, Latvia. We build custom made guitars, fully handmade. Find us on Facebook. Just Brutal Guitars and you'll find it. Ja, vi ska dricka bärs. Det är specialbärs, grymma bärs, olika smaker, mycket smak. Jag drar. Tjo, då är vi på väg mot vårat gig. Det blir sjukt kul. See you fucking there. Allt jävla träd här i bilen, jag förstår ingenting. Fucking massive, dude. Fucking massive.